Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag faktiskt vaccinera mig. Både jag och Sebbe. Vi ska ta första dosen av vaccinet. Alltså, min look. Det var Sebbe som sa det, typ att det ser ut som en mustasch. Och det är typ, det är lite sant. Jag har med mig ett litet äpple i väskan. Vi kunde inte få någon tid i Helsingborg. Vi bokade ju för flera veckor sedan, väl? Ja. Ja, fanns ingen tid i Helsingborg. Dagen efter vi fick... Ja, dagen efter man fick lov att boka. När man var född, när vi är födda. Ja. Så vi har ju fått en tid i Höganäs. Så vi ska köra dit nu. Det var ett ganska fint ställe som de har vaccinationen på. Här är en liten fontän. Så ska det vara här i det här huset. Så ett litet hus. Hej! Hej Siri! Hej Sattis! Hej! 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 Hej Sima! Jag måste suta! Oj, jag ska suta! Du är så stor! Jättestor! Här är sprutan, eller sprutan är inte där, men hålet. Jag ska faktiskt ta mig till ICA för att jag har ett litet paket att hämta ut. Jag köpte ju nya bläckpatroner. Så det är de som har kommit. Tack så mycket. Hej då. Det var lite pinsamt för att det var inte på ICA jag skulle hämta ut paketet. Hon bara, ja, du ska till direkten. Oj sen. Men som tur så låg det bara en liten bit ifrån ICA. Så jag var ändå i närheten. Här har vi mina nya färgpatroner. Jag hoppas verkligen jag har köpt till rätt skrivare nu. Men det ska vara rätt, men jag är ändå lite orolig att det är fel. Okej, då tar vi blå först. Mm. Ska in på det hållet. Här är hur man gör detta. Orange. Orange borta. Yay. Här har vi dem. Ska jag bara klippa ut dem. Det här tog sin lilla tid. Men jag har äntligen klippt färdigt alla. Jag är så hungrig nu. Så nu måste vi faktiskt ta och äta kvällsmat. Här är kvällens mat. Vi har inte så himla mycket pasta. Så att vi gjorde baguetter i ugnen. Så att vi har till fint uppradade här på stå i kö. Vår bil ska besiktigas imorgon. Så vi ska bara ta och städa den lite. Jag har satt på ett nytt munstycke på dammsugaren. Ska med en liten påse så vi kan slänga lite grejer och bara liksom torka av och ta det bästa så att det inte ser rent för jävligt ut i bilen. Jag har bockat av allting på min att göra lista idag förutom en sak. Och det var ta en promenad. Men alltså jag är så trött. Klockan är nästan 8 nu och jag skulle typ kunna somna nu. Så ja, jag går och lägger mig. För min energi är verkligen helt slut. Ny dag och nya tag. Jag vaknade faktiskt tidigt idag och gick upp tidigt. Jag brukar oftast ligga kvar i sängen även fast jag vaknar tidigt.
Men jag var så hungrig idag så jag var tvungen att gå och äta frukost. Idag ska ju bilen på besiktning, men det är lite senare idag. Men jag funderar på om jag ska gå in och kolla på bågar. För att jag ska ändå till Väla. För besiktningen är på Väla. Och då tänker jag att jag lika bra kan gå in på Synsam och kolla på bågar. Jag vet inte riktigt. Jag har ju skulle att göra det i flera månader nu. Men jag gör aldrig det. Men jag tänkte att vi skulle göra en sak tillsammans. Jag tänkte nämligen att vi ska försöka städa mikron. Vår mikro är ju alltså jätteskit inuti. Den mikron vi har nu, den har vi liksom inte använt på över ett år. För att i vår förra lägenhet så ingick det mikro i lägenheten. Så när vi flyttade så tog vi bara vår gamla mikro, som då var ganska skitig, och bara tryckte in i ett förråd. Och sen har vi ju använt den andra mikron och sånt. Och sen nu när vi flyttade hit här så fick vi ju ta fram vår gamla mikro och den var jätteäcklig när vi plockade fram den. Så här är då insidan av vår mikro. Jag tänker att jag ska ta ut den här delen och denna delen och tvätta i diskhon. Jag tänker göra lite så som man gör i en ugn när man rengör den. Jag har grönsåpa och så tänker jag att jag bara ska typ smörja in hela mikron med det. Och så får den gå på lite värme, så är det nog jättelätt att bara torka. Alltså det var inte svårt att få bort det här. Det var ju ingenting som satt hårt direkt. Så. Nästan som ny. Nästan alla våra städgrejer är slut. Detta är den sista grönsåpan vi har. Ättikan är nästan slut. Bikarbonaten är slut. Och andra medel som jag haft innan till spisen och sånt där är också slut. Men jag ska faktiskt åka till GKs snart. Så då tänkte jag handla lite sånt och fylla på vårt lilla förråd. Här har jag ju städgrejer. Här är väldigt tungt just nu. Jävlar vad liten du blir när jag tar på mig dessa skorna. Vi är typ lika långa. Ja, du tror du är så jävla nöd. Här ska vi besiktiga bilen. Nu vet jag inte vad jag vill ha. Oj. Men jag vill typ ha något sånt här, lite tunnare. Jag vet, ska jag prova dem då? Ja, det får jag se till för dem. Nej, det gör man inte. Typ något sånt. Vi tog chai-latte och jag tog en is-chai. Aldrig testat. Muffins, varsin focaccia. Vi fick en anmärkning på besiktningen. Någon lampa som var sönder. Men det var ingenting som vi behövde komma tillbaka och besiktiga igen. Utan det var bara att vi skulle åtgärda det. Alltså om ni inte har testat islatten på Espresso House. Islatten. Chai latte. Där var det rätt. Så måste ni göra det. Alltså det var skitgott. Jag var lite så här skeptisk. För jag tänkte, för vissa saker som är en varm dryck är inte gott om det är en kall dryck. Men ischajen var faktiskt skitgod. Vi köpte även en sån här chai pulver. Så att vi kan göra chai latte hemma. Jag tänkte sätta upp den tavlan här på denna väggen. Jag har ju den andra där. Så jag tänker att det kan vara fint att ha den där sen.
Vi har ju den här korgen, men just nu så ligger här bara en massa skit i. Så den här ska vi inte ha här i. Och heller inte det här. Jag har ju typ lite kuddar och filtar över. De här. Siri, jag ska göra fint i korgen. Då kan inte du sitta där i. Nej, du får hoppa ut. Jävla massa kattor. Två kuddar så kanske. Har en sån här liten pläd. Oj, till och med prislapp kvar. Och så denna kudden typ. Så, sätter vi den här. Så. Det ser lite trevligt ut i alla fall. Den här sladden. Det är nätverkskabeln. Vi ska försöka sätta den, eller så här, sätta upp den i taket på något sätt senare. Jag vill byta krukan till den här för att den är för, den är för stor egentligen. För den. Jag ska bara lägga ner någonting här så den kommer hög upp. Så här brukar jag inte göra om en krukan är för till. Jag slänger ner typ något papper som jag ändå ska ha. Så funkar det. Nu har vi en kruka som inte är för liten i alla fall. Jag har samlat på mig lite sån här skitiga städgrejer. Som ska få bli tvättade. Kolla så äckligt alltså golvet blir. Det rinner liksom. Det är typ beläggningar på denna som så här. När det blir blött så rinner det ut på golvet. Jättemysigt. Men jag ska storstäda här. Imorgon. Jag tänkte faktiskt svara på en dagens fråga nu. Om du måste skaffa en hund, vilken ras hade du valt? Jag är ju ingen hundmänniska. Jag tycker inte om hundar så mycket. Men om jag skulle skaffa en hund så hade jag skaffat en chihuahua. Jag tycker de är jättesöta. Både långhåriga och korthåriga, jättesöta. Alltså bruna chihuahuor, så jävla söta. Och det är ju ändå en så här relativt enkel hund att ha. Jag tror liksom en chihuahua hade ändå varit enkel att typ så här introducera till katter. Eftersom katterna är större än den till och med. Och jag tror nog att hunden hade trott att den var en katt. Jag tror nog aldrig det kommer bli en hund. Och jag tror aldrig att en hund kommer passa in i vårt liv. Men om jag hade fått välja så hade det blivit en chihuahua. För att jag tycker verkligen att de är jättesöta. Jag ska ta den här. Den är sönder. Jag tänkte ta sönder den ännu mer så att det är lättare att gå och slänga den. Lådorna är helt, ja, det går inte att få ihop den igen. Och vissa delar har ramlat av och sånt här. Den har ändå varit med i tre eller två flyttar. Jag vet inte riktigt. Sen så ska jag ju göra en liten renovering här i hallen också senare. Jag skulle vilja måla med någon färg här. Jag vet inte, jag har tänkt på typ gult, någon ljusgul. För gul ska ju vara så här välkomnande färg. Men sen, alltså jag älskar ju rosa. Så kanske rosa, någon sån här smuts gammal rosa. Hade kanske också kunnat vara fint. Jag är så rädd för att måla väggar i en annan färg än vitt. För att jag är så rädd att jag ska tröttna på det direkt. Och liksom, ja man kan måla om. Men det kanske inte är så kul att måla om. Jag vet inte, ska jag våga måla en annan färg? Eller ska jag behålla det vitt och typ försöka sätta upp massa tavlor kanske? Den här väggen här har man ju kunnat sätta massa tavlor. Och här tänker jag ju att vi ska ha, jag vet inte, jag tänkte om jag ska köpa så här malmbyrå. Sätta här och så en spegel så.
För jag vill ändå ha någonting som rymmer mycket förvaring. Som vi kan ha skor i. Den här ska inte stå här sen. Den står bara här lite provisoriskt. Men här är ju massa skor. Som behöver plats. Skor och väskor. Jag vet vilken lampa jag vill ha här i alla fall. Det är det enda jag vet. Men om ni har något tips på någon färg som ni kanske tror hade kunnat vara fin här. Eller ja, vad som helst, så får ni gärna lämna det. Jag vill inte att hallen ska se så här steril ut liksom. Utan jag vill ändå att här ska vara lite, kanske lite färg. Jag gillar inte så här jättemycket färg. Men någon färg och jag vet inte, kanske någon rolig matta. Eller ja, men så att man känner sig lite mer välkomna när man kommer in i hallen. Så att det inte bara är så här jättevitt och sterilt och stelt när man kommer in här. Jag kom på det att jag kommer spara stummen för att vi kanske kommer behöva den till ett projekt framöver. Och man kan faktiskt göra så att man typ kan spänna upp en lina här och sätta tyg för. Eller sätta en dörr. Så kan vi faktiskt ha den någon annanstans. Så den kan han faktiskt få lov att stå nere i förrådet. Nu har vi också burit ner stolarna och den här möblen. Så nu är jag lite mer ordning. Sen är jag såklart lite skit som står här också. Så som jag har ett lik där. Jag blev lite halvt galen på vår torktumlare. För att den, alltså den tar typ efter vikten på det som ligger där i. Och nu så torktumlar jag alltså väldigt lätta grejer. Och då tror den typ att grejerna är torra, även fast de inte är det. Så man startar programmet så går det typ en minut, sen börjar den pipa. Det är klart. När det liksom absolut inte är klart. Jag tvättar alltid mitt ansikte efter jag har duschat. Så att jag får bort typ så här shampoo och balsamrester. Det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!